lämnar vi Allan för denna gången. Vi ska ta oss till en man. Alltså, tänk vad stor han är. Men det visste vi ju inte då när detta spelades in. Jag heter Barbie och jag är dotter till John F. Kennedy och Marilyn Monroe. Ja, då kan ni ju ta, medan de intar scenen då, jag menar Herreys nya undergång intar scenen, så tror jag går ut och sätter på producenten.